Hej! Idag ska vi konstruera hjälptrianglar för att visa att kunna lösa den här typen av uppgifter. Jag ska visa att det kan vara fiffigt också. Man får en ganska bra förståelse för hur enhetscirkeln hänger ihop med de här hjälptrianglarna och hur vi kan använda definitioner av sinus och cosinus för att lösa problem som annars inte kunde lösa. Många av de här uppgifterna går att lösa med triggetan också, men jag kan alltid visa att det finns uppgifter som inte går att lösa med triggetan, så då får vi vara på vår vakt. Därför ska vi kunna den här biten, vi ska bestämma värdet på till exempel cosinus av e om tangens av e är lika med någonting. Exempel på sådana uppgifter har vi ju här i boken då. 2205, 2206, 2204, 2203, här 2210, oj nu ser vi inte det. 2210 och så, ja det finns lite fler sådana exempel. Då ska vi konstruera hjälptrianglar till det. Så vad jag kommer göra nu är att vi kommer lösa uppgift 2205. Visa den rakt av här. Vinkeln V ligger i fjärde kvadranten. Beräkna det exakta värdet av sinus V om cos V är lika med 5. Jag orkar inte skriva av den så jag visar upp den här. Ska bestämma sinus av V om cosinus V är en halv. Nu kan det vara bra att göra en kombination av att tänka i enhetscirkeln och att tänka en slags hjälptriangel här. De säger ju att cosinus V ska vara positiv. Cosinus är ju positiv här borta. För om vi kommer ihåg på enhetscirkeln så var ju cosinus x-värdet på enhetscirkeln. Och sinus var y-värdet. Så här borta är cosinus positiv. Och hur vet vi att cosinus är positiv då? Jo, det står ju här. Cosinus och V är ju samma som en halv och talet en halv är ju ett positivt tal. Så vi vet att vi befinner oss här borta någonstans. Däremot vet vi inte allt om cosinus än va. Men jag hade ritat en hjälptriangel för att lösa den här uppgiften. Då hade jag ritat den ungefär, ska vi se, någonting sånt där. Så kan vi tänka. Och så vet vi att den här vinkeln V är ju närliggande genom hypotenusan. Så då kan vi säga att den där är 1 och så säger vi att den är 2. Det här blir ju inte riktigt samma sätt som en enhetscirkel nu. En enhetscirkel skulle ju gå lite här inne istället. Men, och varför skriva att den var 1 genom 2 då? Jo, det var för att cosinus V var lika med 1 genom 2. Närliggande genom hypotenusan. Så vad vi kan tänka på är att vi ritar den så där. Kan rita den vid sidan om här. 1 genom 2. Nu vet vi inte om den här biten är positiv eller negativ. Notera nu att det här är en slags fake-triangel. Det här är bara en hjälptriangel. Det här är ingen riktig triangel. Det här triangeln finns inte egentligen. Det är ingen reell triangel. För jag kommer kunna säga att den här sidan som är här borta, den kan både vara positiv och negativ. Så vi kan kalla den x. Och så säger vi att x kan vara egentligen då vilket tal som helst. Både positivt och negativt. Vi använder Pythagoras sats på den här nu. Och då vet vi att 2 i kvadrat är lika med 1 i kvadrat plus x i kvadrat. Och då får vi att 3 är lika med x kvadrat. Och då får vi att x är lika med plus minus roten ur 3. Och varför då plus och minus? Jo, det är ju för att om vi tänker oss här borta i vårt koordinatsystem igen. Så vet vi ju inte om det är roten ur 3 eller minus roten ur 3 på y-värdet här. Du vet inte om det är så. Vi vet däremot att den här biten är 1 lång och den här biten är 2 lång. 2 och 2. Så vi vet inte vilken av de här det är. Så när man tänker de här hjälptrianglarna då måste man vara öppen för att den här kan vara negativ också. Men vad som också är rimligt då att veta är att det här är ingen riktig triangel. Det här är bara en hjälptriangel. Den här triangeln finns inte för den har en negativ sidlängd eller kan ha en negativ sidlängd. Ja, och vad är då sinus av V? Ja, då måste ju sinus av V var lika med motstående genom hypotenusan. Så plus minus roten ur 3 genom 2. Så vi har alltså 2 värden på sinus. Och det här svarar vi på uppgift 2205a. Vi kan göra 2205b också. Det säger de om vi ska bestämma cosinus av v. Om sinus av v är lika med minus 2 femtedelar. Den här uppgiften. Och sinus av v är ju negativ på ett visst ställe i koordinatsystemet. Sinus av v motsvarar ju y-värdet. Och cosinus av v motsvarar x-värdet. Så här någonstans, här är ju sinus negativa. Och här kan cosinus
Här är kosinus negativ och här är kosinus positiv. Men vi vet att vår sinus befinner sig någonstans här nere. Så kan vi tänka oss att vi har vår enhetscirkel här så. Så någonstans här nere är vi. Men här kan kosinus vara både positiv och negativ. Så när vi ska ta reda på någonting om kosinus så måste vi vara öppen för att den både kan vara positiv och negativ. Och då skapar vi en hjälptriangel. Kan vi rita den så här. Så. Och så visste vi ju att sinus av V är lika med minus 2/5. Nu kan vi välja här om den ska vara negativ eller den. Vi kan skriva det som minus 2/5 eller som 2 genom minus 5. Det spelar ingen roll vilken av dem vi väljer här då. Det räcker att vi väljer någon bara. Men då väljer vi någon av dem. Jag väljer att den ska vara det. Tittar vi på vinkeln V. Då vad säger sinus av V? Jo, det är ju motstående genom hypotenusan va? Så då blir den 5 och den blir minus 2. Kan vi räkna ut längden på den här? Vi kan kalla den x. Och då tar vi Pythagoras sats för att bestämma x. Då får vi att x i kvadrat plus minus 2 i kvadrat är lika med 5 i kvadrat. Då får vi att x kvadrat är lika med, den blir 4, den blir 25, den blir 21. Och då får vi att x är lika med plus minus roten ur 21. Så. Och vad blir då cosinus v? Ja, det blir ju närliggande genom hypotenusan. Så cosinus av v, det är på vinkeln v, det är närliggande kateten genom hypotenusan. Det är lika med plus minus roten ur 21 genom 5. Där har vi cosinus av v. Så, fiffigt. Nu går vi till punkt 2. Det är någonting vi kallar triggettan. Det kan nog vara bara 1G här faktiskt. Det är lite förkortning för den trigonometriska ettan. Och den säger att sinus i kvadrat av en vinkel. Det här är för övrigt samma sak som att skriva. Det där är att skriva så och skriva så i samma sak. Vi brukar skriva så här när det är trigonometri. Det är bara för att det är väldigt vanligt. Tänk på att det är sinus gånger sinus. Liksom. Sinus upp till 2. Och så har vi plus cosinus i kvadrat av v. Det här är lika med 1. Tydligen är det här lika med 1 då. Vilket är spännande. Vi tar så här att vi ritar en rätvinklig triangel. Och så vad ska vi kalla våra sidor? Vi kallar den här för R. Och så ser vi att det här är vinkeln V. Vad ska vi kalla den här borta? Så ska vi hitta något fiffigt till den. Eller den sidan där. Vi kan kalla den I. Så kallar vi den X. Så där gör vi. Vi får att sinus av V, den måste vara I genom R. Och cosinus V måste vara X genom R. För sinus av V är ju motstående genom hypotenusan. Och cosinus av V är ju närliggande genom hypotenusan. Och det här är ju alla. Det här är alla räta trianglar. Vi tittar på den här biten och så löser vi ut i här va. Då får vi R sin V lika med I. Och så tar vi den här, då får vi att R cos V lika med X. Och vad säger Pythagoras sats här då? Jo, den säger att den i kvadrat plus den i kvadrat är lika med den i kvadrat. Så här får vi X kvadrat plus Y kvadrat lika med R kvadrat. Och det här är ju enligt Pythagoras sats. Så vi provar nu då. Vad är x i kvadrat här? Då tittar vi på den här biten. Går vi ner hit bort. Då får vi ju att r cos v i kvadrat. Det är lika med x kvadrat.
Så där. Och så går vi ner nästa steg. Så vi förenklar det här lite. Det blir r kvadrat. Cosinus kvadrat v. Lika med x kvadrat. Och så kan man göra samma sak med sinus här. Det blir exakt samma grej. Jag orkar inte skriva det. Så vi kommer bli likadant som här. Va? Så istället för x kvadrat så kan vi skriva r kvadrat cos kvadrat. Oj. Cos kvadrat v plus r kvadrat sin kvadrat v. Och det är lika med r i kvadrat. Och då ser vi att nu har vi r i kvadrat i alla termer. Så då kan vi dividera med r kvadrat. För r kan ju inte vara noll. Den här biten kan ju inte vara noll. För då har vi ju ingen triangel, kan vi argumentera för då. Så att vi får dividera bort det här. Och kvar får vi bara... vi skriver det. Vi skriver vad vi gör helt enkelt. Cos kvadrat av v. Plus r kvadrat. Sin kvadrat v lika med r kvadrat genom r kvadrat. Åh, nu blir det fult här, men skitsamma. Så, nu delar vi med r kvadrat på båda sidor. Så här. Kolla vad fult jag skrev. Skulle du skrivit i samma bråkstrecket i höjd där. Men vi fattar vad jag menar. Men det är jättefult. Men jag kan inte se något åt det. Nu då. Då ser vi här, då kommer den r kvadrat. De här kommer ta ut varandra. Man kan ju tänka att vi bryter ut r kvadrat. Eller så tänker vi att vi tar bort den från varje term. Det är viktigt. Och här då, r kvadrat genom r kvadrat är ju 1. Så kvar får vi cos kvadrat av v. Plus sin kvadrat av v. Det är lika med 1. Så. Nu kan vi väl avsluta med vilket skulle bevisas. Så här har vi ett bevis för triggetan. Och den här kommer vara användbar när man ska lösa vissa typer av identiteter, så måste vi använda den här på ett fiffigt sätt. Så ibland när man ser 1 så kan man skriva det där istället. Och tvärtom, när vi ser det här så kan vi skriva 1 ibland. Så det kan vara bra att veta att de här är faktiskt alltid samma oavsett vad vinkeln v är. Beviset jag genomför det här nu dock, det gäller ju faktiskt bara för vinklar mellan 0 och 90. Jag tror de har ett annat bevis i boken som visar dig på enhetscirkeln istället. Jag visar dem faktiskt inte heller för mer än 0 och 90, för de tittar bara i första kvadranten om jag minns rätt. Men vi kan säkert övertyga oss om att det här gäller för alla vinklar också. Men det här beviset gäller faktiskt bara för 0 och 90 grader. Men det är ganska rimligt att övertyga sig om att det gäller för de andra vinklarna också. Oavsett om cosinus eller sinus är negativ. Eftersom det är en kvadrat här, va. Om cosinus är negativ så blir det här värdet positivt ändå, och samma med den, va. Så där. Då har vi gjort det. Triggetan också. Och det var allt för den här gången.